Då återstår endast tre melodier i årets pandemifestival. Och de melodierna är... Melodi nummer 5. Corona, corona. Corona, corona. Får håret och gråna. Ja, inte mitt då kanske. Intill sista strå. Melodi nummer 22. Vaccin, vaccin. Vaccin, vaccin, vaccin. Och melodi nummer 11, social distansering. Social distansering gäller i alla sammanhang. Och vinnaren är... Melodi nummer 27. Bra restriktioner. Yes! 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 27! Var helst jag vandrar någonstans så håller jag distans. Om jag råkar se någon. Jag jobbar hemma maximalt. Har möten digitalt. Och står aldrig bredvid någon. Löser upp varje grupp. Tvättar händer varje kvart. Doftar sprit vid visit. Därför att du ger mig bra restriktioner. Varje gång jag öppnar tidningen och kollar på Rapport så får jag bra restriktioner som kan skicka covid-19 bort. Och det kan då leda till, som vi vet, immunitet. Hoppas varje restriktion kan hindra mutation och stoppa tredje vågen. Så ha nu smittoperspektiv, var glad och negativ som epidemiologen. Alla ska, hoppas jag, hålla i och hålla ut med vaccin. Pandemin snart är slut. Du ger mig bra restriktioner, som att aldrig dricka alkohol när munskyddet är på. Jag vill få bra restriktioner, bara nysa i ett armvägsår. Ge nå detta alla i evighet. Immunitet. Ger mig bra restriktioner, men nu måtte denna pandemi vara över så att vi ska slippa ha restriktioner, så att inte alla tappar tron och vi alla slipper i vår nation vår restriktion.